Ja, hej. Jag sitter här med en predikosamling från Per Högström. Per Högström, han var en av Skellefteås kyrkoherdar på 1700-talet. Och det är lite olika predikningar i den här predikosamlingen. Men det är också så att han håller ett tal till Skellefteå kompani när de kommer tillbaka från det pommerska kriget. Det pommerska kriget, ja, det var just i Pommern då, alltså i nuvarande norra Tyskland kan man säga. Och Sverige ville egentligen inte vara med i det kriget. Både hattarna och mössorna som var i den här tiden, för det var frihetstiden då, hade förklarat att vi helst skulle vara neutrala. Men en av de stora krigsmakterna, Österrike, deras kejsarinna hade påpekat att Sverige i den västfaliska freden, alltså över 100 år tidigare, hade lovat att vara en garantimakt för någonting. Så Sverige tvingades in i det här kriget. Och det gick inte så bra för Sverige. Vi förlorade inga territorier eller så, men vi var ju inte samma stormakt som vi hade varit under 1600-talet. Utan nu var ju Sverige på nedgång. Och det var vissa stridigheter som Skellefteå kompani var med i. Bland annat vid ett plats som heter Anklev, ett ställe som heter Färberlin och sådär. Men några av dem stupade, några av dem kom tillbaka. Och när de kommer tillbaka så håller han just det här talet då. Och då säger han bland annat att han tackar den allmäktige fadern för den omvårdnad som han har haft över soldaterna, så att församlingen får återse de modiga officerarna och att soldaterna har vågat sitt liv och blod för fäderneslandet. Han är också så att han liksom, nu kan jag berätta den här stora grejen. Att sin glädjen liksom för hela offentligheten. För när soldaterna hade gått ut i krig, då hade han känt, jag vågar inte säga och uttrycka min innersta oro, utan jag måste faktiskt hålla lite god min här och gjuta mod i församlingen, gjuta mod i soldaterna när de skulle gå ut i kriget några år tidigare då. Och sen så säger han så här, och nu måste jag titta exakt vad han skriver. Han återkopplar till en bibelvers i Konungaboken, första Konungaboken kapitel 20, vers 11. Och han har ju naturligtvis Karl den XII:s bibel där, och där står det så här. Den som lägger harnesket upp på ska icke sig berömma, så som den som tar av sig harneset, eller avlägger sig ha det. Och det måste ju betyda att han talar om för dig, talar om för soldaten att ja, det är bättre att komma hem i fred och ta av sig harnesket. Och inte säga jag är stor och stark när man tar på sig för att gå i krig. Sen berättar han så här att ja, ni har ju varit ute i världen nu, soldaterna. Ni har ju säkert sett saker. Saker som är bra och saker som är syndiga. Och då säger han så här, ja, de bra sakerna, de ska ni naturligtvis berätta om. Och kanske vi kan lära oss här utav. Men de syndiga sakerna, de kan ni ju lämna därhän. Både det som är syndigt och skadligt så där, men både för då livet i sig, men också för läran. För man var ju fortfarande liksom så i tanken på att man skulle ha en luthersk lära. Och det här är ju intressant. Man kan ju fundera på vad som hände. Var det så att man hade med sig idéer, tankar från kontinenten som man tog upp i det här? Och det är lite spännande att ha kvar en sån här bok där det finns ett sånt tal. Och det är alltså den boken som Per Högström ägde? Nej, det är inte den han ägde, utan såna här predikosamlingar satte man ihop och tryckte så att folk skulle kunna läsa hans predikningar, så att säga. Sen är det så att vi har ett arkiv från Per Högström med fler predikningar. Och då står det angivet på dem när han har predikat den. Så då kan det stå liksom ett datum och så ett år, och sen så står det ett till datum 3-4 år efteråt. Och ibland så är det så att hans son, som faktiskt också heter Per Högström, har övertagit de där predikningarna. Så det kan stå årtal efter
Per Högström den äldre har avlidit, som han då har predikat om. Och det där kan man ju fundera på, kände församlingen igen predikningarna? Eller var det så att det var så länge mellan så att man upplevde det som något nytt? Eller var det så att han kunde skarva och bara använda det där manuset som ett manus som man fritt kunde prata ifrån? Mm.